Ja, då går jag vidare till köket, för där har vi Håkan Bengtsson från Falkenberg, en 54-åring, egen företagare. Nöjd med livet, hoppas jag. Ja. Tjena, hej. Hur mår du? Ganska bra. Ja, idag är det väl väldigt bra, är det inte det? Ja, det är lite nervöst. Ja, faktiskt. Du ska ju bli miljonär, om du inte redan är det. Men du är egen företagare, gillar att vara ute och cykla, precis som jag. Ska vi välja, vad vill du välja först, år eller? Jag börjar med åren. Ja. Och jag tror att tittat på denna lite grann. Så. Då tycker jag du gör det. Mm. Du drar ut den där och så vänder du den upp mot kameran. Ursäkta, jag vet inte vad jag har fått i halsen idag, men vi ska inte hindra dig från att bli miljonär, det lovar jag. Men då kör vi, Håkan. Så hoppas vi att minst hela Falkenberg tittar på dig just nu. Jag har två på 20 redan där, det är ju lysande. Mm. Två på 25 dessutom. Men vet du vad? Vad är det här? 15. Två på 15. Kom igen nu då. Ja, men titta där. Tre på 15 i alla fall. Då har vi klivit upp en rejäl bit från 1,2 miljoner. Då är vi uppe på åtminstone 1,8 miljoner. Jättetrevligt. Känns ganska bra, va? Mm. Du är tillbaka alldeles strax och då får vi veta exakt hur mycket pengar du vinner. Håkan då, som är från Falkenberg. Vi är tillbaka alldeles strax och då vet vi exakt hur mycket pengar det blir. Det var den, ja. 130 och 10 000. Två på 30. Två på 100 också. Ja, men titta där. 1, 2, 3 på 30. Mm. Du, det där blir ganska mycket pengar. Ja, det var bra. Eller hur? Vet du hur mycket pengar det blir? Nej, det vet jag faktiskt inte. Jag har ju min fusklapp här. Mm. 5,4 miljoner. Ganska bra det där, va? Ja, det var en bra förtjänst idag. Kan du köpa många cyklar för? Tack så mycket. Ja. Du, vad vill du göra nu då med pengarna? Nej, det blir mycket resa och spara lite till pensionen och så. Ja. Men du, för jag vet att du vill ut i Europa och resa lite och sådär. Det gillar vi. Ja, och du, med en husbil kanske? Mm. Så du kör själv då? Det har vi, ja. Så att vi gillar det sättet att resa och ta dagen som den kommer. Ja, ja, nu kan du verkligen ta dagen som den kommer. Du, njuter av varenda slant och ha ett bra liv, lovar det. Håkan från Falkenberg, 5,4 miljoner alltså.